med Remmasystem, förstår ni? Ja. Ni ska vara romantiska och kärleksfulla. Ni ska spela så bra så att tårna kommer skvala på publiken. Uppfattat? Ja, uppfattat, uppfattat. Kamera! Den går. 34 första dagen. Börja! Det var du och jag och tystnade. Satan, vilket liv det är! Ni måste ta hela scenen igen. Börja! Nu är det bara du och jag och tystnaden. Ja, men nu är jag tyst. Vad fan tog vi inte för? Det är just tyst nu. Passa på. Tagning. Kamera. Den går. 34, tredje tagningen. Börja. Älskling, nu är det bara du och jag och tystnaden.